Choking. Ja, okej. Choking. Hilly, jag kan köra själv på den här, va? Jag gör fel ordning. Men det gör nog inte så mycket. Nej, jag måste också ha min flaska. Jag har bara lagt den. Inte kom till mig nu, för jag vill inte. Mår du idag? Det är det jag säger till alla. Kör. Nej, du, inga för svordomar idag. Oj, sorry. Det är en vanlig finta här, tror jag. Och så går vi bort. Nej, det var det inte. Eller jo. Ja. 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 Oj, oj. Jävlar. Det var ingen som såg den. Alltså, det måste jag ha så ont på Thea. Vi bara kör. Vi ska inte locka hem då. We just go. Ja. Ja. Du. Tell me. Yeah, I talk to you. Perfect. Går jag ut till höger vänster? Höger för Sina går upp vänster. Ja. And you always change, like you always. Yeah, I'm always step. If it's change, we just. Ja, ja, we talk. Där fann inte samma när jag pratade. Ja, vi tar det bara som det kommer. I can't know the other. Okay. Then you start here and maybe bra jobbat. Klarar inte värmen. Jag fick klient. Exakt, jag fick klient för värmen. Vi kan inte ens veta hur min hårlinje ser ut nu. Jättefint. Jag måste kunna komma in. Du kan också komma in. Springa på kanten. Ja, den är illa just nu. Illa mitten, komma upp, ner. Alla andra gånger. Ja. Hej, jag såg den här. Ja, men jag tycker det är svårt för mig att liksom skrika på er lite, men Molly tycker jag nog att jag kan, för då blir det lite mycket liksom för mig att hålla kvar på, men... Ja. Ja. Så att inte får vara stå på sin back, utan stäng den då. Om det är fil? Ja, but because I am not used to play vänster. Mm. And then like, and normally I see the whole field and I'm like, oh my god. Well, thank you. It takes time. But it's fine. Yeah. Tomorrow it's gonna be perfect. And now we have Skjødde on the side. Yeah. Now we have a coach. Yeah, we have a coach now. Det är hon försökte rädda den. Ja, jag fattar. Kom igen, Molly! Molly! Klara, Molly. Ja, bra. Jag tror den var inne. Ja, men hon står ju och kollar åt så. Det, fyra stycken sedan var inne. Det ser du därifrån. Du stod där. Nu ska vi ha ett mål. Bestämt det nu. Nu kör vi. Jag har skjutit ett skott. Jag har sagt det är nog nu. Brukar vara bra efter ett. Ja, brukar vara så. Exakt. Bråttom. Ja, jag ska till gym och köra ett tredje pass för dagen då. Nej, klart jag inte ska göra det. Jag måste låta bra. Han var till 04 också. Ja, uppe där sprang milen. Så det känns bra i kroppen just nu. Då ses vi imorgon och så gör vi en jävligt bra insats imorgon, tjejer. Bra jobbat. Bra jobb. Skönt. Jag kunde också sitta kvar. Drick mycket vatten nu. Vad kör vi idag? FBC. Dobre. Mamma. Ladda var mig för imorgon. Ja. Är vi redo? Ja. Är det man? 1, 2, 3. Mamman. Den var bra. Varför inte kvinna? Kvinna.